Jag sitter här med Kjell Sundvall, aktuell med Jägarna 2. Och det var inte alls säkert att det skulle bli en Jägarna 2. Nej. Det var ett manus som låg långt inne. Ja, det satt långt inne. Det tjatades mycket under 10-12 år att göra en uppföljare till Jägarna 1. Men för mig var Jägarna 1 så viktig och så personlig så att jag sa nej. Jag vill inte skita ner namnet. Men sen för 2-3 år sedan så satt jag, Stefan Thunberg och Björn Karlström som har skrivit manuset. Hade vi ett möte så vad krävs det för att vad är det för en historia vi måste ha för att våga göra tvåan, och då börjar vi snacka om vissa brottsfall och uppmärksammade händelser som hade hänt då i Norrland de sista 10 åren. Och helt plötsligt så börjar vi ta fragment från olika ställen och så helt plötsligt föll det på plats alla bitar och vi hade en kanonstark historia. Då kände jag att nu har vi en story som gör att jag vågar göra en Jägarna 2. Nu vågar du sätta ditt namn på det. Ja, nu vågar jag sätta mitt namn och se min publik i ögonen. Och så här. Men jag trodde att verkligen, det här kan bli jättebra. Vad är det? Nej, jag har en sak till dig. I Norrland. Kvinnan som har försvunnit. Hur var det att jobba med Peter Stormare för första gången? Men Peter är en jäkla bra kille. Han har båda fötterna på jorden och inga divalater, ingenting. För mig är familjen helig. Den sviker man aldrig. Men sen trivs han ju utomordentligt bra i den här sortens miljö. Han gjorde varg för några år sedan uppe i Jämtland och nu fick han komma till Norrbottens inland. Han är från Hälsingland själv. Jag tror han känner sig lika hemma i den här miljön som jag gör. Alltså. För det känns som att ni skulle kunna ha jobbat med varandra förut. Ja, det är bara otur att det inte har blivit. Ja. Det var tur att det blev nu för att jag tror vi båda var sugna på det. Ja. Kjell, den här inspelningen har ju varit ganska intensiv. Berätta, hur många dagar höll ni på? Jag tror att vi hade 50 inspelningsdagar, 10 veckor ungefär. Jag menar, den här rätt strapatsrik inspelningen, när vi nu var i Överkalix, då skulle vi liksom synas att vi var i övre Norrland också. Så vi var ju på berg och myrar och fraktade ut ton med utrustningar och la åkerälsar och kranar i oländig terräng. Alltså för att det verkligen skulle synas att det var Norrland. Annars hade vi kunnat göra det på Lidingö liksom bland några tallar där. Men jag gav fan på att det skulle synas verkligen att vi var i Norrland. Ju vackrare det är, ju grymmare blir det här mänskliga dramat. Det är redan 500 000 människor som har sett filmen på bio. Jag gör ju film för en stor publik, för svensk publik. Och det känns oerhört, alltså efter chansen att våga göra en tvåa, att det då gick och liksom har fått över 500 000 besökare. Det är jättekul tycker jag. Tack så jättemycket. Lycka till i framtiden. Tack så bra. Tack.